Första gången var verkligen asbra. Det var på Gärdet i Stockholm. Jag var 14 år och det var intensivt och svettigt. Första gången var i skogen. Det var varmt och myggigt, men ändå var det trevligt faktiskt. Min första gång var på en utservering. Det var hur nice som helst.